Hej och välkommen till en ny podcast från Belt and Road Institute in Sweden. Jag heter Hussein Askari. Idag är det måndag den 22 februari 2021. Som vi har sagt tidigare, Belt and Road Institute in Sweden, eller BRICS, arbetar för att förmedla information, objektiv information om det Belt and Road-initiativet eller det så kallade Nya Sidenvägen-initiativet. Och också förklara hur den här enorma projektet påverkar olika kontinent, olika länder, men också Sverige och Norden. Och för att diskutera det här idag, jag har med mig Ulf Sandmark, som är ordförande för Belt and Road Institute in Sweden. Hej Ulf. Hej. Välkommen. Ja, Belt and Road Initiativet, det var mycket i västerländsk media om att det här är ett projekt som har också sedan det här coronapandemin spred sig, att den har faktiskt stannat. Om man lyssnar på västerländsk media, att det är massa problem i olika länder, att det är skuldfällor och allt annat. Men faktumet är att just nu Belt and Road-initiativet växer. Fler och fler länder ansluter sig till det här initiativet och mer projekt byggs. Till och med kontakten med Europa och EU och Skandinavien har ökat. Och vi kan visa en bild på vad vi menar. Att i början av året vi publicerade en ny lista på länder som... Jag tror jag måste dela den på. Den här. I början av året vi publicerade ett dokument där vi har en lista på de senaste länderna som har anslutit sig. Till också hela listan på länder, men inklusive nya länder som i Afrika har anslutit sig. Och det är ungefär 136 länder har anslutit sig till Belt and Road-initiativet, trots att de måste inte, men att de tycker att det här är ett bra projekt. Det är bra för deras länder, men också det är bra för utvecklingsfrågorna. I Afrika till exempel, 45 länder av 54 har anslutit sig hittills. Så den växer också i Sydamerika, men stort sett i Asien. Och det har påverkat ekonomier. Många ekonomier i Asien speciellt, i Kinas nära område. Men den effekten kommer också till Afrika. Men det är också intressant för oss att se hur det hela kan påverka oss här i Sverige och Norden och vad vi kan bidra till den. Det finns en missuppfattning om Belt and Road-initiativet är att det här är en handelsväga. Det handlar bara om handel. Men faktumet är att det här är en utvecklings... projekt. För de här linjerna som sträcker sig från Asien till Europa och Afrika, de här vad vi kallar utvecklingskorridorer. Så på det sättet kan vi faktiskt se att vi har en roll. Det är inte bara att vi handlar med Kina, men vi har en roll i hela den där processen. Och det var jag vill fråga Ulf vad hans syn på det här initiativet är. Ja, det är ju ett jättelikt initiativ med hemskt många länder med, och många tror att det bara är Kina, men det handlar faktiskt om att lyfta alla kontinenter, alla länder i världen ur fattigdomen, så att man ska kunna hinna i kapp med de länder som är moderniserade och har industrialiserats. Det är den gamla metoden att lyfta länder ur fattigdom som vi själva har använt, och vi har ju en egen bild av det här från Sverige, där man har också haft en fattig situation. Och den byggdes på samma sätt som man nu bygger Belt and Road. Man bygger med hjälp av infrastruktur, med kraft, med transportsystem. Det var ju enorma flottningsleder som byggdes upp för att få ut timret ur skogarna. Och sen byggde man ut elkraften. Det här är grunden, den här infrastrukturen. Det är samma grund som vi har för det som händer nu i
i olika delar av världen. Och det som är intressant är ju att man har faktiskt redan kommit en bit på vägen. I många länder så har man alltså byggt olika projekt med Sidenvägen. Och de här projekten, de har nu banat väg för att vi andra länder kan komma in. Inte bara Kina och som har satsat mycket av de här pengarna för att få igång de här projekterna. Även andra länder kan nu komma in i spåren av de projekt som har redan åstadkommits. Så att det är jättelika nya marknader som öppnas nu i alla delar av världen. Inte bara Kina utan i alla delar av världen. Och det är det som är som den möjlighet som vi vill betona från BRICS-föreningen, Belt and Road Institute, att få ut den här diskussionen och kunskapen om vilka fantastiska möjligheter som finns nu. Nu försvann du. Du har mutat dig. Ursäkta mig. Nej, jag frågade om du kan ge några exempel från andra delar av världen där Sverige kan bidra till utvecklingen där. Ja, jag kan... Nej, jag frågade om du kan ge några exempel från andra delar av världen där Sverige kan bidra till utvecklingen där. Ja, jag kan... Vi hade den här fina poddiskussionen om Sydostasien där du gick igenom precis hur de nya korridorerna som ligger närmast Kina har lett till enorma öppningar och hur olika länder har gått in. Men vi har ju även från svensk sida varit hemskt aktiva i Afrika, så att det är ett bra exempel med hur man skulle kunna... Vi ska se om vi kan komma vidare till nästa bild. Då. Där. För att i just Etiopien, som är ett gammalt utvecklingssamarbetsland för Sverige, där har nu den nya järnvägen betytt alldeles oerhört mycket för att öppna nya industrizoner runt omkring i Etiopien. Och de här industrizonerna, de kommer som en följd av den järnvägen som är färdig och byggd nu. Så att det här är något som gör att landet kan gå vidare nu till att bygga moderna industrier och nya industriområden. Och i de här industriområdena finns nu kraft, det finns infrastruktur, transporter, järnvägar och vägar. Det finns nu också allt mer möjlighet att dra in arbetskraft och bygga de här nya fabrikerna som kan bli en grund för ett riktigt välstånd och ett välståndsland. Precis som Sverige lyfte sig ur fattigdomen med hjälp av den industrialisering som vi gjorde. Och modellen, det är ju den kinesiska fantastiska utvecklingen de har haft med att med industrialisering lyfta sitt land. Och den modellen används nu, även om man kunde, vi känner igen det här, det var samma metod som användes, som Kina använde, som vi har använt i vår historia. Men nu är ju den kinesiska modellen det som används, där man alltså bygger en modern infrastrukturplattform. Och i Kina så bygger man ju vidare och har en enorm innovationssatsning. Och den finns också med överallt i de här olika länderna där man är ute och bygger. Och det betyder att all vår industri som också har innovationer som ett verkligt kännemärke har också en enorm chans att vara med. Inte bara att sälja grejer där, utan också vara med att tillsammans med de olika ländernas ungdomar och andra forskare bygga upp en ny teknik som passar de här olika länderna, som Etiopien till exempel. Nej, en diskussion som pågår just nu, och vi upplevde det här i Sverige, till exempel samarbete i högteknologiska områden som telekom. Med Huawei, det kinesiska telekombolaget, har blivit avstängt från investeringar i Sverige i 5G-nätverket. Men Huawei nu bygger i hela Afrika till exempel och i stora delar av Asien. Så där kan de vara verksamma. Vad förlorar vi på att vi inte samarbetar med Huawei till exempel?
Ja, det är så att den här teknologin med 5G, den är en teknik som krävs insatser från alla de bolag som är aktiva i det där för att bygga ut de olika näten. Så det betyder ju alltså att man blir underleverantör till varandra, vare sig den ena eller den andra får kontrakten. Och speciellt Sverige och Huawei har ju mycket nära samarbete eftersom man har den gemensamma standarden för 5G utvecklad tillsammans. Den internationella standarden. Och det betyder att man har verkligen stor anledning att både vara med och jobba ihop för att utveckla 5G-nätena. Men så det handlar inte bara om Sverige eller så, utan det handlar om i alla länder där Kina är med och bygger och Huawei är med och bygger. Där kan man vara med och utveckla ny teknik tillsammans med Kina, anpassa den till de nya områdena, anpassa den till de forskningsinstitutioner och ungdomar som kommer fram nu i de här länderna. Och det är ju hela den forskningssatsningen och innovationsutvecklingen som man går miste om när man inte samarbetar med Huawei. Så det är mycket kortsiktigt tänkt och man försvagar hela den svenska möjligheten till att utveckla en högteknologisk innovationssatsning. Så att fortsätta på den vägen som man har haft med det här nordiska 5G under att både Ericsson och Nokia är kvar i striden fortfarande. Och risken är att vi tappar det när man inte kan vara med i alla de här länderna där Huawei bryter väg för att öppna ny 5G-utveckling. Ja. Du kan ta bort delningen av det här. Det finns ett annat område som är faktiskt väldigt viktigt. Förra året vi hade mycket aktiviteter i BRICS om det här omkring coronapandemin, men också konceptet hälsosidenvägen, The Health Silk Road. Vi hade några seminarier, vi bjöd både kinesiska, svenska och europeiska experter i området. Men ett viktigt område för samarbete är det här bioteknik, medicin, som kan påverka faktiskt hela världen. Men Sverige har en enorm potential, men Kina har också visat en enorm potential. Att vi kan samarbeta tillsammans så att vi kan både hjälpa oss själva men också hjälpa andra länder. Vilka områden tror du finns möjlighet för den typen av samarbete? Har vi den här coronaepidemin och den har ju redan betytt att vi fått ett enormt mycket ökat samarbete med Kina för att ta hand om den här pandemin. Och det som har gjorts är att även svenska industriföretag har ju kunnat ta tag i det här. Och ett mycket bra exempel på det är ju då Getinge ventilatorer som när den här pandemin började komma, då drog man igång en jättelik expansion av sin produktion av ventilatorer med 160%. Satsade man på att öka redan under våren och sommaren. Och det betyder ju att vi har ju alltså en stor möjlighet att få igång ett samarbete runt den här hälsosidenvägen och bygga modern sjukvård om vi och kan sätta mycket folk i jobb här i Sverige med hela den medicintekniska industrin som vi har. Och det handlar ju inte bara om vaccin, utan det handlar ju om all utrustning som behövs för moderna sjukhus. Och där har man också den organisation man satte upp på Karolinska för att få coronavården att fungera och ta fram resurserna. Och det här kunde man varit så lyckat så att man inte bara tog hand om Karolinska, man tog hand om hela Stockholmsregionen och sen faktiskt hela Sverige och hjälpte olika regioner att få fram utrustning. Och det här är någonting som man kunde sätta in för att få fram utrustning till olika länder som man vill samarbeta med i utvecklingsländer och andra för att hjälpa till och få fram det som krävs för att få igång den här vaccinationskampanjen och sen då gå vidare med att bygga en modern hälsovård och ta det som ett första steg för att bygga en modern hälsovård och sätta in våra resurser på medicinsk teknik också. Ja.
låter bra. Ja, men alltså, idén är att man kan sätta folk i arbete på det här sättet med hela den här Belt and Road. Och den här delen av en modernisering av ekonomin med hälsovården, det är ju bara en bit. Och men man kan gå först med den, det är det som behövs nu i pandemin. Ja. Okej, okay, nu för att vi har inte så mycket tid, vi måste komma till det här andra delen, för att en av de viktigaste av de fem principerna av Belt and Road är connectivity, att koppla ihop nationer och kontinent. Det finns andra punkter om politisk samordning, finansiell samordning, folk till folk, dialog och så vidare och så vidare, men vi har inte kommit så långt på den biten på grund av geopolitiska problemen. Vad gäller connectivity, att koppla ihop nationer och kontinent, det har vi kommit en viss bit i, och du har haft mycket kontakt med den frågan, både personligen, du har rest runt, pratat med transportföretag och andra. Kan du ta oss på en guided tour i hur kopplingen till Asien från Norden funkar? Ja, alltså det är ju så att vi är ju redan ute på Sidenvägen. Under de här åren som har gått sedan den har byggts ut har man ju börjat koppla upp sig. Och där har man ju olika vägar in i Sidenvägen från Asien då in i olika delar av Europa. Också sjövägen är ju den gamla Sidenvägen kan man säga som ingår i Belt and Road Initiative. Och där har vi den gamla förbindelsen till Göteborg. Men det som vi har i Sverige det är att vi är en gruvrelaterad utvecklingskorridor, en nordsydlig korridor. Och den har ju i alla år gått söderut mot kontinenten och ut på haven från Östersjön. Och Göteborg är den stora hamnen som är i vår stora förbindelse fortfarande med Kina och med de här olika projekten runt omkring i världen. Men det som händer nu är att vi har ett första stor sak som händer är att man bygger den här Fehmarn Bält-bron som är Europas största infrastrukturprojekt och som betyder att vi får ännu närmare kontakt med de korridorer som har byggts upp nu till Tyskland. Det är Tyskland speciellt som har många korridorer in i olika städer in i Tyskland. Duisburg är en av världens största inlandshamnar kan man säga, som tar emot de här transporterna från Kina. Och Hamburg är en annan. Och där är ju så att bland de första transporterna som gick från Sverige, de gick från bland annat träfabrikanter upp i Dalarna till Göteborg och sen till med sjöfart ner till Hamburg. Och sen från Hamburg tog man tåget bort till Kina. Och så att den vägen över Fehmarn Bält, det blir ju också en utveckling. Men det här handlar om att bygga ut öst-västliga korridorer och de har redan börjat byggas ut på olika sätt. Och ett exempel är ju då alldeles nytt, det är ju att Karlshamn hamn har kopplat sig till nya Sidenvägen. Och de gör det genom att koppla sig till Kaliningrad via en nordtysk hamn som heter Mukran. Och på det sättet har man nu en regelbunden trafik från Karlshamn på Sidenvägen. Och de tågen kan gå med sådana här systemtåg som går en gång, kan gå flera gånger per vecka nu med hjälp av Mukran. Och där finns även andra som har jobbat hemskt mycket på att få igång de här transporterna. Och det är de i Umeå och i det här så kallade tvärstråket som går ända från Mo i Rana ner till Umeå och sen över till Vasa och sen från Vasa bort mot Ryssland och Kina. Och de här bygger nu är hemskt aktiva. Man har just nu en ny färja på gång mellan Umeå och Vasa och den kommer just användas för transporterna till Kina också. Så att, och det är mycket aktivt att det handlar om Kina. Den andra stora hemskt stora intresset där man har byggt ut samarbetet med Kina och med Sidenvägen, det är ju i Haparanda där man har öppnat en så kallad Railgate Sweden
med en förbindelse från Kina till Narvik. Och den förbindelsen skulle kunna utvecklas hemskt mycket om vi kunde bygga ut våra järnvägar ordentligt mellan Haparanda och Narvik. Men den är alltså en länk till ner till Kouvola som ligger ner i Finland, och den här länken går sedan vidare ända bort till Xi'an, och där går alltså redan transporter, så att även den är igång, man har kopplat upp sig. Och Kouvola, det är den stora länken i Finland till Kina. Det är den stora järnvägsknuten som ligger närmast Ryssland, närmast Sankt Petersburg i den delen av östra Finland. Och jag var på konferensen där, Railforum, och de är hemskt aktiva med att sätta upp de här tågen. Och det är sådana här slags standardtåg som kallas för block train. Det är alltså 41 standardcontainers som lastas på ett tåg, och de är ju helt fixerade från början till slut. Så man lastar de här tågen på Kouvola. Man bygger nu en lång bangård där på mer än en kilometer och kan bygga lasta kilometerlånga tåg. Och de här tågen går sedan oförändrade utan att man öppnar containerna hela vägen till Xi'an. Där lastar man om de här containerna till andra transportsätt. Så att det här kallas för block train, där man liksom låser tågen som ett enda transport. Och det som man skickar ut från Finland, det är ju då pappersmassa ens mycket, men också sån här teknikexport med export, och även glas och annat som går ut, konstgödsel som går ut därifrån från Kouvola. Det som är intressant med det här är att det finns, när man börjar få kontakt med Finland, så får man också upp diskussion om Nordostpassagen. För där ser man att det är också en sidenväg, och den håller på att öppnas upp nu. Så att vi har faktiskt en jättelik ny utvecklingskorridor som håller på att byggas hemskt nära Skandinavien, och den går ju längs Sibirien. Men sen har man även från Sankt Petersburg den så kallade nord-sydliga godskorridoren som går från Sankt Petersburg söderut ner till Iran, och från Iran går med båt till Indien. Så att den här är en intermodal transportkorridor som också håller på att öppnas upp nu med de här nya hamnarna där nere. Man bygger en ny hamn både på iranska sidan, Chabahar, och sen kopplar den upp sig också en hel del nu till den nya pakistanska hamnen, Gwadar. Så att här håller vi på från Skandinavien få en, med hjälp av de här irasiska korridorerna, en hamn kan man säga för svensk del också i Indiska oceanen. Men om vi tittar här på sjötrafiken på Nordostpassagen, så har den ökat ens kraftigt. Det här är en bild över de transporter som gick här om året. Och där ser man att det handlar numera inte så mycket om transporter längs med hela, utan det handlar om att man har öppnat jättelika gasfält i Jamalhalvön, och de håller nu på att köra tankers i skytteltrafik både mot Atlanten och mot Stilla havet. Och det är den trafiken som nu håller på att bli hemskt omfattande, men också andra nya områden håller på att utvecklas för olika råvaror som tas ut ur Sibirien. Och jag vill peka på just den här långa linjen som går rakt söderut från Nordostpassagen, långt in. Den går faktiskt ända in i Kazakstan. Och det är att man via den här Nordostpassagen får kontakt med floderna, så att man kan ha flodtrafik ända till Kazakstan, som Japan har haft för att hämta spannmål i Kazakstan, och sen ut på Nordostpassagen. Så det här handlar inte bara om kusten, det handlar om långt in i Sibirien. Och dessutom håller man på att bygga den här en järnväg på tvären där också. Så att det betyder att man kan få ett helt rutnät av flodtransporter och järnvägar. Hur kan vi få kontakt med den här
Nordostpassagen. Ja, det är ju den här Arktisjärnvägen som håller på att diskuteras. Att man bygger en ny järnväg upp från Rovaniemi upp till Kirkenes. Och den järnvägen, den kan då förbinda Finlands järnvägar med Europa. Och speciellt om man bygger ut en tunnel nu som diskuteras mellan Helsingfors och Tallinn. Men jag vill betona att den här järnvägen är ju lika mycket en koppling till den korridoren som går genom Sverige och ner till Danmark och till kontinenten. Så att det här betyder att Europa kan få kontakt med Arktis genom både Finland och Sverige om den här Arktiskorridoren byggs. Om jag kan bara säga en sak, de här projekten som finns i Europa, det är inte kinesiska projekt, det är inte någonting som Kina har förespråkat eller någonting, men det här har funnits på ritbordet i många, många år i Europa, i EU och annat. Och det som är intressant med Belt and Road-initiativet är att man kan koppla det västeuropeiska nordiska nätet till det globala nätet, som du sa. Nu kan vi gå hela vägen ner till inte bara Kazakstan, men också till Iran, Pakistan, Indien. Nu Turkiet har öppnat en ny linje mot Kazakstan och Kina. Vi kan också gå från Turkiet eller Svarta havet, Turkiet, och sen ner till Golfen, till Irak och Golfstaterna och så vidare och så vidare. Men min poäng är att det här är inte de här projekten du beskriver i Norden eller i Europa, det är inte kinesiska projekt, utan det är någonting som kommer att främja det här connectivity, kopplingen till den här nya sidenvägen. Ja, jag tänkte att jag skulle visa den här som jag hoppade över bilden. Det är att EUs korridor nu möts i Haparanda. Man har alltså byggt ut de korridorerna som slutade i Stockholm och Helsingfors tidigare. Och den ska byggas ut till Haparanda från både svenska sidan och från norska sidan till Tornio. Och på så sätt så håller vi på att få in hela de här transeuropeiska nätverken in i hela nordiska utvecklingen. Det är ganska viktigt då, för det blir medfinansiering på det här. Men alla de här TNT-projekten som EU har bestämt, de är nu med i Belt and Road. Så om man bygger ett projekt med EU, så kan man samtidigt också göra det ihop med Belt and Road och få finansiering därifrån också och koppla upp det till de här nätverken som finns med Belt and Road. Så att det här är ju frågan om att vi har en möjlighet nu att få fart på de här, äntligen de här Belt and Road-diskussionerna. Och Kina är beredd att vara med i många av de här, och genom Belt and Road så kan man då dra in många olika länder i de här olika projekten som finns i Europa. Men precis som EU har bestämt de här projekten själva, så har andra länder i andra delar av världen bestämt projekten själva, och sen kopplas de in i det här Belt and Road på de villkoren att man stöttar det som länderna själva har bestämt, eller EU har bestämt till exempel, eller Afrikanska unionen. Och på så sätt så blir det alltså ett klart samverkan med de olika länderna. Det är inte fråga om att Kina bestämmer här allting, utan det här är att man drar in alla de projekt och drömmar som har funnits i olika delar av världen i ett gemensamt satsning att försöka få dem till stånd och börja bygga. Ja, det är så att Kina har utvecklat det som Kina har utvecklat på de här senaste 30 åren, men speciellt de senaste 10 åren, är deras möjlighet att bygga snabbt, speciellt med vad gäller PÅG-systemen, att bygga snabbt och effektivt och billigt. Nu har vi ett som vi har skrivit om i BRICS på vår hemsida. Det är EU-Kina-investeringsavtalet som man kommit överens om, som tar bort mycket av de här gamla problemen, spänningen, som förhindrade att EU investerar i Kina eller Kina investerar i EU-länderna. Men vi kan få nytta av kinesiska kapaciteten på järnvägsbyggen. Förra veckan hade jag intervju med en expert från Rail Freight som vi diskuterade. Det finns den där videon på vår hemsida och YouTube-kanal om det här
tågtrafiken mellan Kina och Europa. En sak som hon sa är jätteproblematisk nu, att på grund av att volymen ökar för den här containertrafiken, att nu blir det stoppningar. Det blir mycket problem i Polen, för det polska järnvägsnätet är inte utvecklat för att kunna hantera så mycket. Men hon sa också att nu med det här nya EU-Kina investeringsavtalet, det finns möjlighet att snabbt utveckla den polska, men också hela den europeiska järnvägsnätet. Men här i Norden och i Skandinavien, vi har våra egna planer som har diskuterats väldigt länge. Vilka som har vi här i Skandinavien och i Sverige som kan faktiskt få en skjuts i den här processen? Ja, det är egentligen alla delar av Skandinavien som skulle kunna vara med i det här. Men för att Kina har varit med och byggt nu broar i Norge. Man har byggt tunnelbana och andra grejer håller man på att bygga här i Sverige. Och man är beredd att vara med på alla möjliga håll. Så att det här finns stora möjligheter. Och just nu så har ju man börjat lära sig att bygga med den här kinesiska tekniken även på Skanska, som man har börjat offerera nu att bygga på brobanor precis som i Kina de svenska höghastighetstågen, och då kan de börja fungera även här. Så att Kina är beredd att vara med, och samarbetet med Belt and Road innebär att man dels får tillgång till all den här tekniken, men också att man får tillgång till de stora finansieringsmöjligheterna som finns inom Belt and Road, där man kan ha satt upp några av världens starkaste institutioner för att bygga. Och några som verkligen satsar på det här, det är i Helsingfors, Tallinn, där man har den här, där man har en diskussion om att bygga tunneln mellan Helsingfors och Tallinn. Och det, har du en bild eller karta på det? Ja, här har vi det. Och där kan man se att den diskussionen handlar ju om verkligen om regional utveckling. Dels är det ju att man skapar en helt stor stadsregion av både Helsingfors och Tallinn. Men också att man livar upp hela Finlands utveckling. Man kan också se att det påverkar även Sverige. Det kan genom att det tvärkorridoren genom Finland når ju också till Sverige. Men framförallt så blir det hela Baltikum som kan då få utveckling av den här Rail Baltica, som kan då bli en korridor för utveckling. Och som sagt, det här handlar inte bara om en järnväg, det handlar om en hel industrialisering längs med de här järnvägarna. Och om man tittar på det här projektet som man har i Helsingfors, att bygga det här nya Helsingforsområdet, så kan man runt de här tunneln mellan Helsingfors och Tallinn, så kan man ju bygga helt nya städer. Man kan även bygga några öar med helt nya bostadsområden, och man kan förbinda de stora flygplatserna, Vanta på Helsingfors och Tallinns flygplats med varandra. Så det här är en jättelik öppning, och på sikt så har vi faktiskt en möjlighet att få en utveckling i hela Skandinavien, där den nordiska triangeln kopplas upp det här. För att bygger man tunneln mellan Helsingfors och Tallinn, så nästa steg är att bygga Ålandsförbindelsen med tunnel till Hargshamn uppe och mellan Åbo och Hargshamn och bort till Uppsala, och sen från Uppsala till Stockholm. Då skulle man kunna få en korridor som går från Kina genom Norden till kontinenten. Och det är faktiskt en genväg. Om man tittar på kartan så är det så som finnar flyger. De flyger raka vägen från Paris till Japan och Kina, och den går över Skandinavien, de storcirklarna och närmaste vägarna. Så det här kan bli en jättelik utveckling för framtiden, och speciellt om man sätter upp ett helt höghastighetstågsnät för hela Norden. Och det har man börjat diskutera i Norge, som att få in den här höghastighetstågsutvecklingen. Och det utvecklas nu en hel del diskussioner om detta. Det närmaste är ju då diskussionen på att bygga
Oslo-Stockholm på 2.55. Det är alltså på 2 timmar 55 minuter ska man få en förbindelse. Men även mellan Oslo och Göteborg, den så kallade Skagerraksbanan, ligger också hemskt långt framme. Och det här är ju, gör att vi skulle här i Sverige kunna lyfta upp vårt land med en ny modern infrastruktur. Och den skulle kunna göra hela Sydskandinavien till en enda stadsområde med 2 timmars passning, 2 timmars förbindelse mellan Stockholm, Malmö, Oslo, Göteborg, Köpenhamn. På så sätt skulle man få en helt annan dynamik i Skandinavien. Och det är det som finns möjligheten till nu om man jobbar med de här höga tågsystemen som Kina har utvecklat och som vi skulle kunna bygga mycket snabbt här också. Och det här finns alltså möjlighet att sätta folk i jobb i verkligen produktiva projekt. Och det är det som är den stora möjligheten att komma ur den ekonomiska krisen också för Europa och för Norden, att man samarbetar med Kina om en moderniserad infrastruktur även här. Och som sagt, man gör det inte bara här, man gör det i hela världen. För att blir jobb på alla håll. Det som Kina gjorde, först man utvecklade tekniken hemma, man byggde järnvägar, man byggde dammar, man byggde vägar, allt möjligt, broar, och så exporterar man den där tekniken och använder den för att hjälpa andra länder att utvecklas. Nu finns det länder som håller på grund av det vi är i, att de också utvecklar sig själv, som Egypt. Nu utvecklar de möjligheten att själv börja bygga järnvägar och broar och tunnlar och sånt. Så de själv går ett steg vidare, inte bara bli beroende av Kina eller någon. Men det om vi bygger här, vi kan bidra med den kunskapen till andra. Det är sista frågan, men väldigt kort, Ulf. Det här för alla, du pratade om ekonomiska kriser, men alla kommer att fråga, var kommer pengarna ifrån? Vi har finanskris, vi har ekonomisk kris. Hur ska vi finansiera de här stora infrastrukturprojekten? Alltså, det första är ju då att man får medfinansiering från EU genom att man kommer med i den här TNT-systemet. Men också BRI kan man hjälpa till att få fram jättestora fonder. Där har vi en hel rad olika fonder som finns. Och de Asiatiska infrastrukturinvesteringsbanken. Men det man skulle kunna göra, det är ju att man satsar på att även utveckla den svenska finansieringen. För just nu så kastar man ut massor med pengar för att övervintra svensk industri. Man skulle kunna använda de här pengarna istället för att bygga för framtiden och sätta folk i jobb och hålla dem sysselsatta på det sättet, istället för att de bara går och väntar på att pandemin ska ta slut. Och det här skulle man kunna göra dels med våra exportkreditinstitut som kan användas för de här projekten utomlands. Men man använder ju Riksbanken nu för att finansiera fastighetsobligationer. Varför kan man inte finansiera infrastrukturobligationer från Riksbanken? Och för det här är ju saker som är riktiga saker som kommer finnas långt fram i tiden och som är en säker investering för staten att bygga den egna infrastrukturen. Mycket bra, Ulf. Tack så mycket. Du har täckt väldigt mycket, men det som viktigaste som vi har kommit fram till, som vi sa i början, att det här Belt and Road-initiativet, den nya sidan vägen, det är inte bara handel, även om handel är en viktig del av det här, men också att det här är en utvecklingsprocess för alla nationer. Utvecklade nationer, utvecklingsnationer, fattiga nationer och så vidare. Det också hjälper till att minska spänningen som vi har i världen och skapa en fredlig samarbetsmekanism i världen. Så att det är fred förebyggs, men också byggs i mer ekonomisk utveckling. Att det här blir den nya världsordningen, så att säga. Och det är utan att någon nation dominerar de andra nationerna, ingen bestämmer över de andra, men allting sker i ett samarbete mellan nationer. Alla måste acceptera de här villkoren. Om de kommer in i Belt and Road Initiative, ingen kan tvinga dem att bygga någonting eller göra någonting de inte själv vill göra i den här processen. Och det är fantastiskt, för då är det alla är flexibla att gå efter sin egen policy, sina egna prioriteringar, men samtidigt
ha de här broarna öppna med andra nationer. Tack så mycket, Ulf. Jag tror vi nöjer oss med den enorma mängden information vi har haft idag, och säkert vi kommer att ha andra frågor och teman i framtiden om det här Belt and Road-initiativet, den nya sidan vägen. Ni kan kolla på vår hemsida, men också på vår YouTube-kanal. Det finns både speciella rapporter om vad är det här Belt and Road-initiativet för någonting. Vi har en 30-sidors rapport på svenska. Vi har också en hel del, en serie podcast om olika delar av världen som har anslutit sig till, det här Belt and Road, men också olika teman som ingår i Belt and Road-initiativet. Så jag tackar för mig idag och hoppas vi ses snart igen. Hej då.